I den här filmen så ska vi gå igenom hur man kan göra för att bryna ett stämjärn. Om man nu inte vill ta fram verktygsslipmaskinen för att slipa stämjärnet, utan det kanske bara lite små märken eller lite, det är inte riktigt vasst, då kan man ta och bryna det. Eller om man nu har slipat på verktygsslipmaskinen och inte vill polera på den, utan man vill bryna istället. I slöjden för att bryna så har vi diamantbryne. Det här brynet är då ett vattenbryne, så jag tar lite vatten och lägger på. Det är den här ytan, slipfasen, som vi ska börja med. Och så letar jag upp där den ligger platt på. Där ligger den platt på. Och så drar jag fram och tillbaka. Kan vi titta. Ser man nästan att det har tagit lite grann här uppe. Det ser lite blankare ut där. Kanske jag måste lägga den platt på det hållet. Alltså på den andra sidan här. Platt på det. Jag får ta en gång till. Tar jag några gånger fram och tillbaka så här. Ser ni nästan var det har tagit? Det har tagit lite i den kanten. Och det har tagit i den kanten. Och så gör ni när ni bryner stämjärn. Har ni vassa verktyg så kommer arbetet gå lättare. Lycka till!